Oh, Ski fahren, so. Yeah.
Kom igjen, mann!
ass gonna let you know. Portugal, this is the guy,
Gjorde kan du beställa någon bord på Martin Vick, någon bord till oss som Öyvind Jakobsen. Öyvind Jakobsen, du känner ju dig bättre än oss. Papiren? Nej, världens bästa. Kom an. Går det en målspark? Vi uppar Nocco. Thank you.
Thank you.
bag it off, be personal. Tack så mycket.
Håll käften på dig, jävla politiker! Hej! Bra, Micke! Yeah.
Tjena! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.